Hej, välkommen tillbaka. Det är Nick Agriam. Vi ska gå igenom räkna med bråk. Vi kan börja med att ge lite exempel då. Jag har en sjättedel, adderar med två sjättedelar. När man adderar och subtraherar, då pratar man om att vi ska bara addera täljarna. Alltså ett adderar med två. Och sen behåller vi nämnaren. Sen vi kan förkorta den genom att dividera båda täljaren och nämnaren med 3. Så har vi en halv. Så se till att ni ska förkorta den. Eller svara i enklaste form. Vi tar en till exempel. Ett till exempel. 5/6 till exempel. Adderar med 2/6. Det är samma nämnare igen. Så har vi 6 där. Och sen 5 adderar med 2 är det 7. Om täljaren är större, vi kan omvandla den till så kallad blandad form. Så blandad form är att ni ska multiplicera den, eller dividera den, förlåt. Så 6, 7 dividerat med 6 är 1. Resten är 1. Därför vi har tagit 6 stycken redan, så har vi 1 som är resten. Och det är den som blir bråkform då. Varför kallas den blandad form? Därför det finns heltal och bråktal. Den heltalet betyder att vi har en hel. Och det bråktalet är mer som inte en hel. Konstigt nog kanske att ni hör den där. Det finns elever som gör så här till exempel. Jag ska skriva ett exempel här. Så adderar de täljarna. Och sen adderar de även nämnarna. Det blir 12 där. Och sen förenklar de. Det blir 1/4. Men det kan vara det. Jag ska förklara till er varför det är fel. Därför till exempel den här. En halv plus en halv. Det här brukar jag använda som illustration till mina elever varför det är fel att göra det. Så adderar man täljarna, 2. Och sen nämnarna, det är 4. Och sen vi förkortar med 2. Då har vi en halv igen. Det lät lite. En halv igen. Men om ni tittar här, en halv adderar med en halv, det måste vara en hel. Eller hur? En halv adderar med en halv, det ska vara 2 av 2. Det blir en hel. Så det betyder, vi får inte addera nämnarna, bara täljarna. Det här blir en hel då. Blandad form, som jag har sagt, det finns en hel tal och bråktal. Vad händer då om vi subtraherar till exempel? Så har vi 8/9 subtraherar med 4/9. Så det är exakt samma princip. Vi måste räkna ut bara den som är täljaren. Så är vi 4 och sen skriva av nämnaren. Ett annat exempel jag skulle gå är att hur man multiplicerar en heltal och en bråktal. En heltal och en bråktal. Kom ihåg att vi ska multiplicera täljarna. Här kommer den. Täljarna. Och sen nämnarna. Men vad hände då? Därför vi hade ingen så här ju. Vi hade ingen från början. Det är bara 3. Varför skrev jag 1 där? Det finns alla heltal. Det spelar ingen roll. Till exempel 5. Kan jag skriva den 5 dividerat med 1? Det är också 5.
Så det är samma sak som jag gjorde med trean där. Att jag har skrivit ettan som ett nämnaren. Så att jag vet att jag ska multiplicera nämnaren, täljaren och nämnaren. Sen omvandlar jag den till blockform. Vad blir det? Ett då och sen fem kvar, sjundedelar. Vi har några exempel till. Vi skulle beräkna 2 sjundedelar av 2800. Det finns olika sätt att göra det. Vi kan göra så här. 2800 multiplicerar med 2 sjundedelar. Av betyder att vi multiplicerar. Så, som jag har sagt i min föregående exempel, det finns osynlig ettan där. Så jag kan multiplicera 2800 multiplicera med 2, dividera med 7. I den här nu, det finns olika sätt att göra det. Jag kan dividera 2800 med 7 och sen multiplicerar jag med 2. Så kan man göra det. Det här är 400. 28 dividerat med 7 är 400. Ja, 4 då. Och sen vi har två nollor där. Det blir 4. Multiplicerar med 2. Det är 800. Ett annat sätt att göra det också är att om ni har 2800 multiplicerar med 2 dividerat med 7 är att räkna upp täljarna. Så har vi 5, 6, 5600 eller 5600. Det är 2 gånger, 28 gånger 2 är 56, dividerat med 7. 56 dividerat med 7 är 8. Och sen har vi två nollor till, det blir 800. Om det pratar om kronor, ni måste skriva kronor, kronor där. Det är jätteviktigt att skriva. Så det finns olika sätt att göra. Antingen dividerar man direkt, multiplicerar med 2, eller multiplicerar man direkt och sen dividerar med 7. Det är exakt samma svar.